hade ju ett paket här med frihet. Att Jesus han kom med frihet till oss människor. Så att vi slipper leva i den här bojorna som vi inte kan se. Nu har vi två paket kvar. Så tänkte vi ska titta på nästa paket vad det kan innehålla. Fint lock. Ja. Statsministern, det är väldigt bra. Det tycker jag är toppen, bra förklaring. Absolut. En ordförandeklubba eller en domarklubba. Ja. Det är lite intressant. Du vet, en gång i tiden så fanns det en domare som var så känd för att alla domslut han gjorde, det fanns ingen som kunde liksom undkomma hans sätt att liksom se om de var skyldiga eller inte. Hur de än försökte myta han eller bortförklara så hittade han alltid det där som var fel. Och så dömde han i enlighet med vad de hade gjort. Han misslyckades aldrig med att se. Där är brottet alltså. Det. Och det leder till ett sådant straff. Han gjorde det perfekt. En dag hände det som inte får hända. Hans två egna barn, de gjorde någonting fruktansvärt. Faktiskt så fruktansvärt mot en annan människa så att den blev allvarligt, allvarligt skadad. Och faktiskt dog. Polisen kom naturligtvis. Hämtade dem. Och var hamnade de? Polisstationen. Och så småningom så hamnade de framför domaren. Deras egen pappa. Domaren blev bekymrad. För brottet de hade gjort, det var så allvarligt. Och han funderade. Och så tänkte han, om jag ger dem nåd för att de är mina barn, då är ju alla andra domar jag har gjort under hela mitt liv, det är ju hyckleri. Då faller ju hela systemet med att det ska vara rättfärdigt och rättvist. Allt jag har gjort innan har ingen betydelse. Men det de har gjort, det kräver egentligen döden. Vem kan döma sina egna barn till döden? Vem skulle klara av det? Så han var väldigt bekymrad och han funderade och han hade väldigt svårt. Till slut så hade han bestämt sig. Tittar han på sina barn och så säger han, jag har inget val, så jag kan bara göra en enda sak. Jag dömer er till lagens strängaste straff. Ni måste dö. Kan ni tänka stämningen i lokalen? Kan ni tänka hur han upplever det? Kan ni tänka hur barnen upplever det? Kan ni tänka de anhöriga vilken stämning det blev? När de stod där alldeles förtvivlade så säger han igen. Så börjar han göra en sak.
tar han av sig sina domarkläder, packar han ner dem, så säger han: kärleken ger mig inte val. Och så går han ner till där de står, så säger han högt inför alla: jag tar deras straff, jag dör i deras ställe. För sann kärlek döljer ingenting. Sann kärlek frikänner inte det som är fel, men ger nåd istället för. Så domaren beslöt att ge sig själv som lösen för det vad hans barn hade gjort. Vet du vad? Det är det här julen handlar om. Att kärleken, den riktiga kärleken, kom in i den här världen. Jesus kom för att du och jag inte ska behöva lida för det vi har gjort fel, eller gå bort i våra felaktigheter, både andligt dö och evigt dö, utan han ger oss kärlek att slippa det. Det är sann kärlek. Och jag säger bara en sak, det är därför vi firar jul, och jag säger bara en sak: happy birthday, Jesus. Thank you.
Vad är detta? Vänta, vänta, vänta. Vad är detta? Och vad kommer här? Nu får ni hjälpa till att lyfta. Kom igen. Ja, lite till, lite till. Kom igen, kom igen. Kolla! Det här. Det här är ju spännande. Du vet, när man går igenom livet, va, så möter vi problem. Jag vet inte hur många här inne som aldrig har mött på ett problem någonstans. Kan du räcka upp en hand? Det fanns två stycken som aldrig mött några problem här inne. Jag vill ha en kurs hos er sen. Men vi möter alla svårigheter. Och vi möter alla problem. Och vi möter saker som gör illa. Vi gör saker som skadar oss. Vi råkar ut för sjukdomar. Vi råkar ut för förluster. Vi råkar ut för omständigheter som inte rår på. Vi råkar ut för människor som skadar oss. Och så skadar vi oss själva. Vet ni vad? Det fantastiska med Gud är att det står så här. Att man ska liksom ha tron som ett själens ankare. Som når ända upp i himlen. Och det är att ha sin tro fäst i någonting annat än mig själv. För tänk själv, helt logiskt. Vad kan du lösa här i världen? Jo, vi är duktiga, vi är människor. Vi kan lösa en hel del. Och vi kämpar med att lösa både ett och annat. Men i slutändan så kommer vi till korta. Vi misslyckas med att lösa vår situation. Vi misslyckas. Alltså vi tar illa vid oss. Vi får skador här inne och vi skadar andra människor. Vare sig vi vill eller inte. Som förälder, jag älskar mina barn. Men ändå vet jag att jag har skadat dem. Fast jag vill. Jag tror inte det finns någon förälder som känner så här som yes, vi var perfekta. Oh, vad vi var bra föräldrar liksom. Så, yes, vi gjorde allting rätt för våra barn. Ingen kan säga så. Hur vi än gör så löser vi inte vår situation. Därför är det så skönt att ha Gud och så ha någonting att hålla i som är utanför mig själv. Någonting som är större. Därför att Gud har sagt någonting fantastiskt. Han har sagt så här. Att jag ska vara med dig. Och hjälpa dig. Han har inte sagt att jag ska ta dig ut ur det du åker ut för. Inte orättvisan. Inte sjukdomen. Inte fattigdomen. Inte skilsmässan. Inte katastrofen, men jag är med dig igenom. Det är själens ankare. Att hålla fast vid någonting som är större än jag själv. Det ger en trygghet. Det ger att jag vågar leva. Jag vågar möta det här hopplösa, det här mörka, det här omöjliga. För jag vet, vad som än händer, vad jag än råkar ut för, så finns det någonting att hålla fast i. Nämligen Gud. Det är fantastiskt. Och Guds längtan är att få vara just det här. Kättingen som du håller fast i. Genom det du åker ut för. Det längtar Gud efter att ge till dig. Julen handlar om att kunna ha någonting som kallas för frid. Frid, det är inte fred, det är större. Frid betyder att här inne så vet jag någonting. Vad jag än råkar ut för, vad som är händer så vet jag. Ah, det är okej. Okay. Gud kommer att hjälpa mig igenom. Själens ankare i dessa tider.
Håll fast i den långa kedjan som sträcker sig ända upp i himlen. Och du vet, det fantastiska med himlen är att den förändras inte. Fast allting här förändras, så kommer inte det förändras. Det är alltid detsamma. Och då kan man ha ett själens ankare. Det var det tredje paketet. Jag hade frihet, kärlek och till slut ett hopp. Julen handlar om hopp. Det finns ett hopp. Större än dig, större än mig. Det är underbart. Och vi ska få se en dans som handlar om hopp. Det blir de stora. In Christ.